Vi börjar med svensk ekonomi. Kronan och euron försvagades efter svagare inköpschefsindex från Europa än väntat. Och Vi ska prata mer om detta nu med Ulf Andersson analytiker på DNB som är med oss på länk. Ni har ju justerat upp er prognos vad gäller räntesänkningar inför beskedet. Kan du berätta? Ja, eller justerat ner. Vi har lagt till en sänkning till november. Vi hade två sedan tidigare. Och nu har vi en sänkning vid varje möte här i år, plus en i mars nästa år. Och bakgrunden är ju att Riksbanken har varit ganska tydlig med vid detta mötet att man vill gå fortare fram om man kan. Och sedan dess så har inflationen kommit in återigen väldigt lågt. Och vi har fått indikationer på att tillväxten i svensk ekonomi kommer dröja med att komma tillbaka. Och, så de har egentligen eh, fritt fram, tycker jag, här att, eh, att gå vidare med tre sänkningar under hösten. Mm. Vi kan väl prata vidare om inflationen. Vi ska ha en graf på det också. Eh, den har ju i alla fall fallit mer än väntat, ner en bra bit nu, under 2 %-målet, samtidigt som arbetslösheten stiger. Kan det här leda till ännu fler justeringar längre fram, eller vad tror du? Ja, vad som ligger längre fram det får vi se om vi talar om nästa år. Men vi ska ju komma ihåg att den inflation som vi ser eh, har kommit igen väldigt lågt, det vill säga KPIF på 1,2 procent. Här nu och 1,7 och 1,3 tidigare. Det är ju ut, eh, med energieffekter. Det är framförallt energi som pressar ner det här inflationsmåttet. Tar vi bort det och ser på kpif XC så har vi haft stabilt runt 2,2-2,3 här en period. Och det är egentligen det underliggande situationen som är mest intressant att se på framöver. Mm. Eh, vi fick ju svagare inköpschefsindex idag från euroområdet. Lägsta nivån sen i januari och under det här 50-strecket som då brukar ses som ett tecken på tillväxt. Och både euron och kronan försvagades ju på den här nyheten. Hur, eh, hur pass oroväckande är den här utvecklingen? Utvecklingen i Tyskland är oroväckande. Det har varit en eh, svag ekonomi där länge och det finns väl inte någon förhoppning om någon snar återhämtning heller. I andra delar av Europa så går det desto bättre. Och det här är också bekymmersamt för, för ECB då att förhålla sig till en ganska hög kärninflation, 2,8 senast, igen. Medan vissa delar av ekonomin går väldigt svagt och då Tyskland som en stor ekonomi har ju, har ju kanske störst utmaningar just nu. Och Vad är er syn på den svenska kronan framöver? Hur det kommer att utvecklas? Vi tror ju att, eh, att den kommer att utvecklas något svagare eh, under kommande året. Vi har satt eh, 11,80 på jorden som en riktnivå på 12 månaders sikt. Och det eh, det eh, som ligger bakom detta är att krafter som har tagit kronan till den eh, nivå som vi befinner oss idag det är ju dels så är det ett sparande beskott i svensk ekonomi. Det är vi använder till att investera i värdepapper i euro och dollar. Och Det här medför att vi, vi köper dessa valutor och säljer kronor. Det blir en löpande försvarningseffekt av detta. Och till detta kommer också att kronan är känslig för oro i marknad, ekonomi och politik. Och Det är något vi sett mycket av och förväntas se framöver också. Och sen så kommer dessutom en plånbokseffekt här. När vi får lite högre real disponibel inkomst för hushållen så kommer också en del av detta användas till ett ökat sparande. Om man då fortsätter att spara då i utländska värdepapper, vilket vi har gjort historiskt under lång tid, så kommer detta driva kronan fortsatt svagare på kort sikt. Vi ska komma ihåg att det är framförallt finansiella flöden som styr kronkursen på kort sikt, inte kommersiella. På kort sikt, alltså. Men vad, vad krävs då för en förstärkning längre fram? Ja Det är ju att någonting fundamentalt förändras i svensk ekonomi i förhållande till omvärlden. Så att eh, ekonomiska aktörer börjar köpa kronor netto istället för att sälja dem. Mm. Och dels så krävs det ju att, att utländska investerare lockas att köpa svenska värdepapper. Och Då behöver man motiveras till att göra detta med hög avkastning och då kan vi inte ha en lägre räntenivå i Sverige än i omvärlden. Och vi kan heller inte ha en så hög deprecieringsrisk som vi har i svenska kronan som vi har just nu. Det är någonting som, som avskräcker investerare att gå in i kronor. Ja. Till sist då, räntebesked nu på onsdag. Det har höjts en del röster om en 50 punkters sänkning. Lin står fast vid 25 punkter. Vad, vad talar för och emot här? Det är mycket som talar för 25 punkter. Att inte sänka alls är ju helt uteslutet i det, det de har sagt tidigare och den statistik vi har sett komma in. Och att gå så fort fram som är 50 punkter, det skulle ju göra att de eh, avviker egentligen från det de har kommunicerat att de har någon avsikt att göra. Och då skulle det undergräva deras eh, trovärdighet och förutsägbarhet och det är någonting som de inte skulle vara förtjänt av. Och dessutom så skulle man gå före ECB i onödan också. Vilket skulle eh, vara lite ansträngande för kronan också i onödan. Mm. Återstår att se på onsdag. Stort tack Ulf Andersson för att du gästade. Tack så mycket.